Hallå allesammans! Just nu är det bara en som kollar, men jag skiter i det. Vi ska gå till den här coola nya bilden. Wow! Hallå och välkomna till min stream här. Det är jag här. Det här är jag. Hej. Idag ska jag försöka lära mig Unity. Ja, vi får se hur det går. Ja. Jag antar att man börjar med att starta igång Unity. Vart har jag Unity någonstans? Jag hoppas att jag har den nedladdat här, annars blir det väldigt jobbigt. Unity, där. Unity Hub. Wow. New. Försöker lära mig Unity. Great. Så där. Då ska vi se om det här funkar. Oj, tillåt åtkomst. Nu är jag lite mörkare. Det är ju kul. Ja. Nu är jag lite mer i mitten här, så det är lite roligare. Så, ja. Nu är det 2 som kollar. Woho! 2 kollar, woho! Jättekul. Nu, oj, download new version. Ja, ladda ner. LTS version. Senast antar jag. 2021.3. Här. Unity. Kan jag bara för tusan få ladda ner den här? Download Windows, antar jag att det är. Unity Download Assistant. Oj. Hoppas jag inte att hela streamen kraschar här. Och här I accept the terms of serve. Oj. Varför är det så himla mycket grejer? Next. Ja, jättebra. Next. Så. Det här kommer gå bra. Jag vet hur man gör det här. Men och så ska... varför... Här har vi fina... Oj, nej, nu ser ni alla mina... Nej, vi tar bort här nu. Ingen får se vad jag håller på med här. Jag ska ladda ner här nu. Jag ska se om ni kan se den här. Vänta. Plus. Det är... nej, inte screen capture. Window capture. Add source. Add source. Unity download. Done. Så.
Här kan ni se den ladda ner. Jättefint. Det är inga grejer som ni inte borde säga. Nej, ingenting där. Så jättekul. Nu kan ni se hur långt det är kvar. Och så ska jag försöka se. Oj, nu ska jag inte visa. Vi går in på... Oj, vi går in på inkognito. Hur går man in på just det, Ctrl-Shift New. Så. Det. Nej. Hur går man in på? Där, så. Och nu ser inte ni det. Varför? Fönster, källa, färg. Där. Done. Nu kör vi inkognito mode här. YouTube. Nu kommer det komma upp massa konstiga saker här. Learn how to how to make game in Unity. Den här har jag redan gjort. Alltså ni ser knappt någonting för den här är så himla stor. Vi gör den lite mindre. Sådär, ni kan fortfarande se den. Den får vara över mig. How to make a 2D game. Wow. Build your first 3D game. How I learned Unity without following. Går det för nedladdningen? Okej, ja. Det har kommit 1 minute remaining. Men sen står det också download. Varför ska det ta så lång tid att ladda en uppdatering för? Jag känner... Okej. Det här kommer ju gå bra. Okej. Learn you... Alltså how to make a video game in Unity. Den här är den, kolla. Hjälp. Reklam, nej. Ingen reklam här. Ni ser ingenting. Ni ser ingenting. Det är ingen reklam här. Ingen reklam. Kolla. Ingen reklam här. Det är ingenting att se. Så, nej, okej, mer reklam. Ni ska få höra någonting så. Nu kan ni höra saker. Ja, nu börjar videon. Oj, hjälp. Browser. Så. Gameplay elements and cooler graphics at a later point. Right now, let's just jump into it. So let's begin by installing Unity. If you've already done so, you can just skip ahead in the video. First, we need to go to unity3d.com. When we're here, we're going to click Get Unity Now, and we can see all of the different versions of Unity. Unless you're a really experienced developer and working in a team, I definitely just recommend the personal version. You can see that it comes with all engine features, all platforms, updates, and it's totally royalty free, so you can use it even to create commercial games. The other stuff here is mostly some in the cloud features and of course the ability to customize your splash screen. So let's go ahead and hit download now. Let's also download the installer, and this should be very similar on both Windows and Mac. Go ahead and open the file you just downloaded, select yes, and then we can just skip through the installer. I'm going to choose 64-bit. If you're on a newer computer, you should do the same. And this here is really neat. This allows you to customize what parts of Unity that you want to download, because Unity might be fairly large. I recommend you download Unity, the documentation, the standard assets. If you're on a Windows, definitely check off Microsoft Visual Studio tools for Unity. This will give you a much better text editor. Then you can of course choose the platforms that you want to export to. I'm just going to select Mac and WebGL. We'll just go next, choose a folder to install to, and it's going to download Unity and install for you.
That took a while. Let's hit finish. So as you can see, I'm using Unity 5.5, which is currently the newest version, but don't worry, Unity rarely changes things really dramatically. So now we can just hit new to create a new project. And a Unity project is basically just a place to host all of our code and asset. It's pretty much our entire game before we build it. Let's give it a name. And here you can decide whether you want to build a 3D or 2D game. However, this is pretty much just going to change the few settings inside of Unity that we can change at a later point really easily. So this decision here doesn't matter too much. For now, let's just keep it at 3D. Let's pick a location for our project and hit create. So here's what Unity looks like right when you open it up. You will notice that I have a dark skin for Unity. That's because I'm using a paid version. But other than the color of the editor, that's not going to make any difference throughout these videos. So let's begin by exploring the user interface. So in the middle here, we have this scene view. You can use the mouse wheel to zoom in and out. You can use the middle mouse button to Ja, det här pan around. vet And jag if we hold alltså. down Alt and left click, we can then pivot around object. Is going to be our player, so let's go ahead and rename him to player, and let's also make him a bit more visible, because right now everything is pretty boring white. To do that, we need to Alltså, kan det ladda ner så installing the executables. Jag hade ingen aning om att det skulle ta så här lång tid att ladda ner en uppdatering, alltså snälla. Helt otroligt. Vad ska vi göra medans? geoguess.com. Play free now. Jag har en account. Ett account. Tjena. Vad är mitt lösenord? Det var inte mitt lösenord. Är det mitt lösenord? Det var inte heller mitt lösenord. Vad är mitt lösenord för någonting? Är inte det här? Det där är mitt lösenord, alltså. Alltså snälla, är det här? Nej. Forgot my password. You've got mail. Woho. Jag har ett mail. Password reset. Set password. Där. Spara. Continue. Så. Login. Så. Men va? Varför tusan? Jag skrev precis. Nu. Vad är det här för någonting? Fattar ingenting. Okej. Classic. Famous play. You're about to start your 5 minutes of free play. Ja, play. Single player. Default settings. Start game. Jo det, nu kör vi lite geoguess guys. Ja, vart är vi? Det ser ut som Indien. Nej, jag menar typ Kina. Ja, det är någonstans där det är efter sån översvämning, eller vad är det för någonting? Ja, det är översvämning. Eller nej, det är typ en flod. Nej, flod. Jag antar att vi går vidare lite här. Vi är på en båt.
en flod. Då skulle det egentligen kunna vara vad som helst, men de här byggnaderna är ju liksom... Det här är en känd plats. Men det är rätt svårt att veta vad det är när det är bara hus och vatten. Oj. Oj. Skulle gissa att det är inte här någonstans i alla fall. Det är i alla fall här någonstans. Här står det någonting. På Givani, Gris och Stone och Pulgo. Det här är spanska eller jag vet inte. Ormeggio Reservai Gondol. Vad står det där? Tarshan, Tarissia, Ingen aning vad det står. Ja, någonstans. Jag går nu in lite på Italien kanske. Jag vet inte. Finns det någon flod som går rätt genom staden i Italien? I Rom. Ja, det gör det. Ja, fast den är lite för så. River Tiber. Oj, skit, jag har bara 2 minuter kvar. Oj. Jag vill upp härifrån. Men jag vill bort. Måste jag vara på den här floden? Och vad händer nu? Vad händer? Vad fönder och fötter? Vad händer och fötter? Jennifer Enobar. Kalle. Tjena. Du är... Ja, det känns som det är någonstans i Italien. Ja, okej. Jag gissar i Rom. Nej, inte så fel. Det var i Venice i San Marco. I den här lilla floden av någon anledning. Jag vet inte hur jag skulle veta det. Ja, vi testar igen. Varför är de här liksom hav och grejer? Vad är det här för bild? Jag kan inte ens gå runt. Hur tänkte de att man skulle gissa på den här bilden? Ja, vi är säkert i Italien. Då ska vi se, vi är någonstans här ute. Det ser ut som någon kaj av något slag. Det skulle kunna vara... Vad är det där? Det är också någon franslag eller? Vi gissar väl... Här. Yes. Ja, ganska nära ändå. 575 poäng, men... Ändå liksom. Jag är sämst på det här spelet. En moské. En till moské. Eller vad är det moskéer? Ja, det är moskéer. Okej, bra, jag kom tillbaka. Vi har 5 sekunder kvar. Vi gissar på... guess. Hur kunde det vara så nära? Okej. Ja, nu har vi kört lite geoguesser. Hur går det för nedladdningen? Downloadingen och installning, det går okej för den. Det blev typ ingen Unity. Nej. Vänta, va?
Jag kan hålla på lite även fast det... Oj, fel knapp. Vart går jag tillbaka? Där. Okej, vad ska vi göra mer? Medan vi väntar. Och förresten, just det, jag ska ha min fina chatbox här. Chatbox. Add source. Sådär, nu kan ni chatta hur mycket jag vill. Varför laggar jag så himla mycket nu? För tusan, nu ringer en kompis. Varför ska han ringa nu? Därför... Sådär. Hehe. Det var Sixten. Nu... Vad ska man göra nu? Skriv i chatten vad jag ska göra nu. För jag vet inte vad jag ska göra nu. Varför? Ibland så laggar det bara helt plötsligt. Av någon anledning. Jag märker att jag har låg CPU. Varför har jag... det är för att jag laddade ner Unity såklart.